Jag älskar att lära mig nya saker och idag ska jag lära mig att fiska. Och det går jättebra. Norge har allt. Frisk luft, långa sommarnätter och de bästa kulisserna för ett fiskeäventyr. Jag måste erkänna att jag inte trodde på min egen fiskelycka idag. Och det var ju tur för att jag har en backup-plan. Henning, ge upp! Jag har fått fisk här! Får du inte fisk på kroken har du alltid fiskelycka hos Kiwi. Då har vi ett perfekt avslut. En våffla med bringebär och ännu mer bringebär och blåbär. Hämt med nya häfte eller gå in på kiwi.nu så är du klar för en ny matupplevelse.